ska göra idag? Det är att vi ska fortsätta lite med binärfiler. Och sen när vi har gjort det så ska vi titta på ett helt annat sätt att programmera än vad man sett i den här grundkursen i programmering i serien. Nämligen prolog, som är logikprogrammering som mer handlar om att man talar om för datorn vad man vill ha för resultat och så får datorn räkna ut det bäst den kan. Påminner lite om SQL på det viset. Och sen ska vi se lite exempel från en tenta och som jag sa förra gången, inte så mycket för att ni inte kan läsa tentan själva på nätet, för alla tentorna ligger uppe, utan för att visa lite vad jag förväntar att ni ska kunna och kommentera det. Okej? Okay. Om vi då tar binärfilerna först. Vi hade ju sett att man kan öppna en fil på disken och sen skriva binärdata, det vill säga ta internrepresentationen i datorn, bitvisa saker som ligger där och så ösa ut dem rakt och kopiera dem istället för att först översätta till text som man gör med textfil. Och vi hade också ett exempel med medlemmar på en fil, men då var det en textfil och så läste vi från den textfilen. Och det vi ska göra nu är att först göra ett program som kopierar textfilen till en binärfil. Ja, då är det inte rätt en ren kopiering utan det blir en konvertering från textformat till binärformat. Och sen om vi hinner så ska vi prova att läsa från den binärfilen för att söka efter en medlem på samma sätt som vi gjorde med textfilen. Okej. Vi har alltså en textfil. Den får då heta medlemmar.txt. Och ni kommer ihåg formatet. Det var en rad med ett medlemsnummer och sen en rad med ett namn. Och så vidare tills man kommer till filslutet. Och det vill vi konvertera till en medlemmar.bin kan vi kalla det. Där vi alltså lagrar de här posterna som finns internt i datorn med nummerfält och namnfält. Samma format som vi har internt. Och då gör vi det programmet. Jag börjar med att inkludera stdio.h. Den använder vi alltid. Och så ska vi se om vi kanske hade... Jag behöver string.org. Ni kanske kommer ihåg att i den funktionen som vi gjorde för att läsa medlem så skulle vi ta bort ett radslutstecken på slutet av den inlästa raden som vi läste in med FGTS. Nu kommer jag inte att skriva om samma funktion idag utan ni får komma ihåg hur det såg ut i förr. Vi hade ju datatypen strukt medlem med nummer och sen namn och som vi sa, vi skulle egentligen haft en brädbord define på 40 där så att man slipper skriva 40 på olika ställen i programmet sen. Vi hade också den här funktionen och nu skriver jag bara funktionshuvudet. Las medlem. Vi kommer ihåg att returnera ett heltal. 0 om den inte lyckades läsa in en medlem, till exempel för att den har kommit till slutet på filen. Och 1 om den faktiskt lyckades läsa en medlem. Och den tog en pekare till sån här file, det vill säga en öppen ström som argument. Och sen dessutom en pekare till en medlemspost så att den kunde lägga resultatet av läsningen någonstans. Det gick ju inte att returnera medlemsposten då, för där har vi ju redan det här heltalet som så att säga tar upp returplatsen för den funktionen. Och
Då skulle vi kunna skriva hela resten av funktionen här, men ni kommer ihåg att man kunde göra en funktionsdeklaration också. Och då kan man ha funktionen någon annanstans. Antingen senare i samma fil, eller i en helt annan fil som är med i samma projekt. Och så skriver jag int, eller jag tror jag skriver mail-funktionen här borta. Mail tar inga argument. Och jag behöver några variabler. Jag behöver en infil, vi kan kalla den tsin för textströmin. Och jag behöver en utfil. Jag kallar den bsut, binärström ut. Vill man kan man kalla dem f1 och f2. Eller Kurt och Bengt, men det är bättre som vanligt att beskrivande och rättvisande namn. Och sen behöver jag ha en sån här strukt medlem, till exempel kallad M då. För att vi behöver ju någonstans att mellanlagra medlem. Vi läser in medlemmen till programmet, lagrar den i en post och sen skulle vi alltså ta den posten och kopiera ut den till den här filen då, så att vi har internformatet lagrat. Och ja, vad är det vi ska ha? Jo, det blir ju en while-loop. Vi har öppnat filerna. Då ska vi ha en while-loop som läser med och läser medlem upp. Medlem för medlem tills vi kommer till filslutet så att den här returnerar dem. Och för varje medlem vi har läst in i kroppen på while-loopen, ja, då ska vi skriva ut här på den. Och det blir inte så krångligt, det blir på det här viset. Jag skriver while loss medlem, och så skickar jag med argumenten ts in och en pekare till den här medlemsposten. Så länge den returnerar 1 så kör vi ett varv i loop. Och notera nu att i själva villkoret här så görs egentligen all vår inläsning och kontroll, så att vi behöver inte så mycket mer kod och sådär. Och sen för varje då inläst i loopkroppen här så anropar vi fwrite för att skriva medlemmens data på binärfilen. Och då kommer någon, man ska börja med en pekare till den variabel där datat ligger, den plats i minnet där det ligger, och det är ju variabel m här. Så jag skriver och-tecken n. Och sen måste man tala om storleken, size och web, så att fwrite vet hur mycket data den ska skriva, hur många bytes. Och om man sen hade haft en hel array av sådana så ska man tala om hur många det är. Vi har ju bara en. Och sen sista argumentet är vilken ström det är vi skriver. Och den uppenbara frågan, vad är det vi har glömt här? Skapa bits. Ja, vi har ju inte öppnat någon av filerna. Bara sig ts in eller bs ut har öppnats, så att vi har inte har inga strömmar att skriva och läsa på. Vad händer om jag försöker köra det här programmet? Det vet inte. Det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Odefinierat beteende, för att som vanligt, variabler innehåller skräp från början när de är i en funktion på det här viset. Så att både pekaren ts in och pekaren bs ut pekar på, ja, de innehåller något skräp där, pekar vad som helst. Och när vi då försöker läsa från detta, denna ström som programmet tror att det är, som ligger och skräpar någonstans i minnet, så ja, vad som helst kan hända. Förmodligen kraschar det på något. Det kan man aldrig säga. Så att vi måste öppna dem, och ska vi se vad vi får plats med det då. Här har vi en massa bra plats. Ja, ni vet ju hur man öppnar filer, för att det inte är så svårt att skriva. Det blir bara två rader. Tsin är lika med fopen, och så heter filen medlemmar.txt.
vi ska öppna för läsning. Och vill man kan man skriva T här för att visa att det är en textfil. Men det är default så det behövs inte. Och sen DS ut. Och även där är det FOPen som anropas. Vi skickar med strängen medlemmar.bin. Och sen ska vi skriva så vi skickar strängen W och eftersom det är en binärfil, B. Så, och ja, vi har egentligen glömt en sak till där, nämligen vad går för oss. Kolla om det gick bra, ja. Om TS in eller BS ut är null så misslyckades öppnandet av filen. Det jag kan nämna då, inte har sagt det förut, är att om det inte fanns någon fil som hette medlemmar.txt, ja, då misslyckas det förstås att öppna den för läsning. Om det inte fanns någon fil som hette medlemmar.bin, ja, då kommer den att skapas eftersom jag har skapat den beskrivningen. Om det redan fanns en fil medlemmar.bin, ja, då truckerar man den så att den blir tom. Så. Nu kan vi, om vi vill, låta bli att stänga filerna, för de kommer att stängas automatiskt när vi avslutar programmet. Eller så kan vi göra det explicita. F-close för att stänga TS in. Och F-close för att stänga BS ut. Och return 0 på slutet. Så. Det var ju inte särskilt svårt egentligen. Det är egentligen den här lilla biten som är huvuddelen av vårt program. Den här loopen med bara en rad i kroppen. Och orsaken till det är ju egentligen att allt det här krånglet med att tolka texten på filen här, ja, det har vi redan gjort igår. Så att vi behöver inte göra om. Okej. Frågor och kommentarer på det. Då ska vi ta och göra samma program som vi gjorde igår. Mata in en medlem och sen skriva ut den medlemmens namn. Men nu ska vi inte läsa från medlemmar.txt utan nu ska vi läsa från binärfilen medlemmar.bin. Okej, då surrar vi. Början på programmet kommer ju att vara rätt så lik här. Brädgård, include, STIO2. Vi behöver, jag tror inte vi behöver string nu så att vi behöver klara oss med STIO2. Strukt medlem. Jag orkar inte skriva hela definitionen av strukt medlem. Ni kommer ihåg att det är ett nummer och sen en 41 platser stor rej för namnet. Och så skriver jag int main void och då kan ni ju möjligen undra, skulle vi inte göra en inläsningsfunktion här också för medlem? Vi hade ju läs medlem som läste medlem från textfilen. Ska vi inte göra det även i det här fallet? Nej, vi låter bli att göra det. Ni får se varför snart. Jag behöver en öppen fil, BSIN kan vi kalla den även nu, eller rättare sagt, BSIN kan vi kalla den nu, binärströmin, eller medlemsfil eller vad man nu vill kalla den. Vi behöver det sökta medlemsnumret, och vi måste också ha en medlemsvariabel här, strukt medlem M, eller inläst medlem, eller denna medlem, eller för att, ja, enda sättet egentligen att titta på medlemsposter på den här filen är att
dra in dem i minnet på något vis. Det vill säga vi läser in. Vi lägger en medlemspost i struktmedlemmen och så tittar vi på den där. Om det är rätt nummer så ska vi skriva. Vi låter programmet säga vem söks och så borde den kanske skriva att det är vilket nummer är det på den medlemmen. Men det får vi komma ihåg ändå. Så att när programmet har skrivit ut vem söks så har vi en scanf här som läser ett heltal. Lagrar i variabeln sökt nummer på det här viset. Och när vi har gjort det, då har vi alltså vet vi vilket nummer vi söker efter. Så då kan vi öppna filen och börja läsa. Och då är det inte särskilt svårt att öppna filen. Ni kommer ihåg, BSIN är lika med fopen.medlemmar.in. Och nu ska vi alltså läsa R från en binärfil B. Så jag skriver RB. Och om det där misslyckas, if BSIN är lika med 0, A, då har det blivit fel på något vis och då ska vi hantera det fel på det ordet sätt. Till exempel genom att skriva ut ett felmeddelande och avbryta programmet. Nu är filen öppen, vi vet vilket medlemsnummer vi söker efter. Så att det vi ska göra är att läsa medlem från filen. Kolla för varje medlem om det var en söknamn. Och om det var det så ska vi skriva ut det. Vi ska ha en while loop. Så länge som det går att läsa in en medlem. Och då var det ju så här att för att läsa in binärdata så använder man funktionen fre. Och den är så pass enkel jämfört med att läsa medlen från textfilen så vi skriver den rakt av här i while loop. Fread till att börja med, den ska ha en pekare till variabel n där den ska lägga det inlästa datat. Den behöver veta hur mycket data ska den läsa, size of n. Den behöver veta hur många sådana den ska läsa, n. Och den behöver veta vilken fil den läser ifrån. BSIN. Och vad returnerar nu fread? Ja, den gör ju ingen konvertering eller något sånt. Till skillnad från scanf. Så att antingen så finns det tillräckligt många byte på filen för att läsa. Och då gick det bra. Eller så finns det inte tillräckligt många byte. Och då gick det inte bra. Så att vad den här returnerar för något, det är antalet sådana här som den lyckas läsa in. Och i vårt fall så ska den läsa en. Så att så länge som den här returnerar talet 1, det vill säga, ja, då har den ju lyckats läsa in en medlemspost. När den kommer till filslut, då returnerar fred inte IOF, utan den returnerar NOM. Det är lite annorlunda jämfört med FSCAMF. I och med att den inte gör någon konvertering så kan det liksom inte bli något annat fel än att det inte fanns data att läsa. Så länge som fread är lika med 1. Och vad var det vi gjorde förra gången? Jo, det var ju if m.nummer är lika med sökt nummer. Ja, i så fall har vi hittat medlemmen. Jag skriver ut namn procent s för att ja, vi skriver ut stränga här. Och så skriver jag m punkt namn, det var ju där vi hade namnet. Och eftersom vi nu har hittat medlemmarna, det beror ju på, kan flera medlemmar ha samma medlemsnummer? I så fall ska vi kanske fortsätta att läsa filen och se om vi hittar ytterligare medlemmar i det här sökningen. Och i så fall, ja, då är det ju bara att skriva slutet på if-satsen där och slutet på while-satsen där.
Då kommer ju det här att läsa igenom hela filen och skriva ut namnen på alla de medlemmar som har det söknamnet. Om vi vet att det inte finns mer än en medlem, ja, vi kan ju göra samma sak. Då bara läser vi resten av filen i onödan. Vi vet att där finns ingen medlem med samma nummer. Eller så kan vi avsluta programmet här. Jag kan skriva return all och så går vi ur med. I vilket fall som helst, om vi läser igenom hela filen, ja, då kommer vi hit och då kan vi skriva fclose, bs in, så stänger vi, och return no, så avslutar. Några kommentarer på det. Var det enklare eller svårare än en textbit? Det är meningen att det ska svara enklare för att vi behöver ju inte den här funktionen läs medlem som gör en massa konverteringar och kontroll. Och det är väl så i allmänhet att använder jag en binärfil för att spara mina data så blir det ofta lättare för att ja, dels jag behöver inte göra några konverteringar med printf och scanf och getdes och ta bort klarsynstecknet och allt det här. Och jag behöver egentligen inte göra några kontroller här. Jag borde kanske göra kontroller, men det är svårt att göra kontroller av dina data för att vad bitarna i det binära, i ett binärt tal till exempel, ja, alla kombinationer är tillåtna så att det kan inte vara fel medlemsnummer på filen. Det går inte. Här kan man ju skriva kurs för medlemsnummer och då är det fel. Strängen här med namnet skulle kunna vara fel, till exempel om den inte innehåller någon avslutande nummer. Men ofta är det så i alla fall att det är lättare att jobba med binärdata från sitt C-program. För att det är, man använder F-read och F-write och så är det ingen del med det. Förmodligen så går programmet lite snabbare också. Inte för att det spelar så stor roll i det här fallet. För att den långa tiden är ju att läsa från disk. Det är mycket långsammare än processandet i programmet normalt. För att inte tala om att stå och vänta på att användaren ska mata in ett tal här. Men i och med att man slipper den här konverteringen mellan textformat och den så kan det vara lite effektivare att jobba med det här. På andra sidan finns det på nackdelar med binärfiler. Den ena nackdelen är att det inte är enkelt och eller det inte garanterar eller kommer kanske inte att funka med andra datorer. Har jag andra internformat, till exempel annan storlek på heltalen, 16 bitar, 32 bitar, kanske 64 bitar, ja, då funkar det inte där på någon annan maskin och jag bär dit den här filen och kör på den. Det är det ena felet. Och det andra problemet, det är ju att om jag ska titta på den här filen och se om den innehåller rätt saker, funkar programmet som det ska? Ja, är det en textfil, då är det bara att öppna den i Emacs eller Notepad eller vad du använder. Och titta så ser man ju. Medan binärfilen, ja, det är inte så lätt att se. Den kan man kan ju för sig öppna den i en texteditor och titta på den, men då ser det väldigt konstigt ut. Och egentligen, för att kolla innehållet på den här filen, så måste man skriva ett program som läser och jobbar med det. Och kanske presenterar det i texten. Så att det finns fördelar och nackdelar med binärfilen jämfört med. Okej. Nästa sak vi ska göra, det är alltså prolog, logikprogrammering, som ett alternativ till C-programmering eller överhuvudtaget den här typen av, som man brukar säga, imperativ programmering. Imperativ programmering, det är att man ger instruktioner till datorn steg för steg precis vad den ska göra. Här liksom
om medlemsnummer är lika med söknummer, i så fall gör vi det där. Och sen ska vi göra det en gång till och så kan det hålla på. Här kan man ju följa precis hur datorn ska jobba. För att jag som programmerare har talat om för datorn att den ska göra. Först ska den göra det, sen ska den göra det, sen ska den göra det. Om det var nu ska den göra det, i alla fall ska den gå vidare här. Så att det brukar man väl uttrycka ibland som ett extremt snabbt mattegeni, men otroligt korkad på allting annat idag. Så att man måste tala om för den precis exakt vad den ska göra. Så gör den. Men vi ska jämföra med prolog. Vi tänker oss nu att vi har ett släktträd. Anna är mamma till Bertil, som är pappa till Cecilia och David. Och Cecilia är mamma till Elin och Filip. Och nu har vi förenklat det här trädet. Det är ju bara en förälder till varje lugn här. Så att, vi kan ju tänka oss att det är bakterier som förökar sig genom delning och inte. Om vi nu ska representera det här trädet, så i prolog så kan man skriva till exempel så här. Förälder Anna, Bertil. Och så säger jag punkt, och det betyder att nu har jag talat om ett faktum här för prologsystemet. Anna är förälder till Bertil. Och det här med att det står förälder här, det är ingenting som nu är fördefinierat eller finns. Det hade lika gärna gått att skriva att glurk, florp, blorp på det här viset. Då säger man att ja, det jag har talat om för systemet att glurk gäller för florp och blorp. Ungefär som här säger att förälder gäller för Anna och Bertil, det vill säga Anna är förälder till Bertil. Så att det är inte så att det finns någon AI, någon artificiell intelligens i systemet som förstår vad det här betyder, utan det är ju bara ord, bara text, strängar för. Men jag kan tala om nu att de andra sambanden här, att till exempel Bertil är förälder till Cecilia. Jag kan tala om förälder, ska jag säga. Jag kan tala om att Bertil även är förälder till David. Och så har vi då Cecilia som är förälder till Elin och Filip. Det kan vi också skriva. Vi skulle kunna kalla den databas, men det är ju inte särskilt lik den databas som jag har sett till exempel i databaskursen med SQL och sånt här. Det här är några fakta vi har talat om för prognosystemet. Nu när vi har gjort det så kan vi till att börja med söka i den här lilla databasen. Jag kan skriva förälder och så skriver jag x, Cecilia. Punkt. Och då är det så att bara på grund av att x är skrivet med stor bokstav här. Det här är ett stort x och inte ett litet x. Så kommer prologsystemet att tolka det inte som ett faktum här att det finns någon som heter x som är förälder till Cecilia. Utan då är x en variabel. Det vill säga vi gör en sökning här. Finns det något x så att det här sambandet stämmer, att x är förälder till Cecilia? Ja, det gör det ju förstås. Det är ju, om man nu tänker sig på enklaste sätt där. Sök Cecilia, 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 Cecilia. Där, ja, det är ju Bertil här.
Så att som resultat av det här så får vi ut att x är lika med Bert. Och vi kan gå åt andra hållet. Om jag skriver, jag suddar ut det där med glur på flor på blå. Ni får komma ihåg att det är ju vad datorn underlagar som betyder det här inget särskilt. Jag kan skriva förälder Cecilia, x. Ja, än en gång då så får vi, eller rättare sagt datorn, eller ännu mer rättare sagt prologsystemet, göra en sökning. Cecilia, förälder till X. Ja, Cecilia Filip verkar stämma. Cecilia Elin verkar stämma. Så det finns två olika X som kan uppfylla det. Så att som svar får vi då X är lika med Elin och X är lika med Filip. Det här blir då svaret vi får ut. Ja, än så länge var det inte särskilt avancerat. Vi skulle utan större besvär kunna göra något liknande i ett C-program eller i en poster och sen ett par while-loopar. Men nu ska vi lägga till regler. Här har vi en regel. Vi ska definiera vad som menas med syskon. Syskon, x, y. Ja, vad är definitionen på syskon? Jo, det är ju två personer som har samma förälder. Och nu skriver jag inte punkt här, för då skulle det vara att jag gjorde en sökning här. Jag skriver kolon streck. Ungefär som att det står kronorna. Syskon x y definieras som förälder stora f, x, kommatecken förälder f, y. Punkt. Ja, vad är allt detta? Jo, jag säger alltså åt prologen att ja, två variabler x och y. X och y är syskon om det finns ett f någonstans. Så att till att börja med, f är förälder till x. Och dessutom f är förälder till y. Kommatecknet här betyder och. Skriva till exempel syskon Cecilia, x. Punkt. Det vill säga, vi söker efter finns det något x så att x är syskon med Cecilia? Ja, gör det. Ja, det finns det. David här är ju syskon till Cecilia. Det vill säga, vad systemet kommer att göra är att leta här. Har vi Cecilia? Där har vi Cecilia. Bertil är förälder. Samma som står där. Till Cecilia. Ja, Bertil. Som får bli F, då provar vi med. F är även förälder till David. Ja, då kommer ju David ut. Så att som resultat skulle man kunna tro att man fick x är lika med David. Nu blir det inte riktigt så. David kommer med, för David är ju syskon till Cecilia. Men även Cecilia kommer med. Så när man frågar med den här definitionen på vad ett syskon är, frågar efter vilka syskon har Cecilia egentligen, så får man då svar Cecilia och David. Och varför fick vi med Cecilia också? Vi
Cecilia har samma förälder som sig själv. Ja, Cecilia har samma förälder som sig själv. Det vill säga, det här villkoret här, det är ju uppfyllt. Även om Y också är Cecilia. Om både X och Y är Cecilia så stämmer det. Vi har ju aldrig sagt att X och Y ska vara skilda åt. Så det måste vi tala om. Vi får göra en ny regel. Jag skriver så här. Syskon X, Y definieras som precis samma som vi hade förut. Att vi ska ha förälder F, X och vi ska ha förälder F, Y. Och sen får X och Y inte vara lika. Det vill säga, jag sätter dit ett kommatecken till som betyder också. Betyder och sen ska jag då skriva X är skilt från Y. Och då är det lite annat sätt att skriva än till exempel i C. Det är inte utropstecken lika med som betyder skilt från Y. Utan det är bakåtsträck lika med som betyder skilt från Y. Punkt. Den nya definitionen av syskon är alltså att man är syskon, X och Y är syskon om de har en gemensam förälder, F. Och X och Y inte är samma. Och nu, med den nya definitionen på syskon, om jag skriver syskon Cecilia, X, ja, då får jag bara David. Och det vi ska komma ihåg där, det är att nu finns det inget steg för steg-program någonstans. Inga while-loopar, inga insatser, inga rader som står efter varandra, utan det som finns är det här. Och så får datorn då bäst den kan söka och försöka räkna ut vem som är syskon till Cecilia. Eller ja, det finns ju ett steg för steg-program. Själva prologen är ju ett steg för steg-program som kanske är skriven i sig. Men det där sköter den alltså, den gör någon form av sökningar i systemet. Ungefär som SQL också gör någon form av sökning i en databas. Man vet inte exakt hur, men den gör det på något sätt. För att processorn i datorn, den jobbar ju steg för steg. Och enda sättet att få den att göra någonting är att ha ett steg för steg-program någonstans. Men sitter man och programmerar i prolog så behöver man alltså inte så mycket i alla fall tänka steg för steg programmering. Vi hinner titta lite på mer avancerade regler här i prolog. Förfaren. Ja, vad är en förfader? Jo, det är någon som är högre upp i det här trädet. Och till att börja med så ska vi då definiera vad en förfader är. Jag skriver så här, förfader. X är förfader till Y. Om, ja, till att börja med, jag sa högre upp i trädet så att det gör att även föräldern som är direkt ovanför räknas som förfader. Det skulle man ju kunna ta bort. Men i det här exemplet så att även föräldern är förfader. Så att jag säger så här, förfader X är att förfader X till Y är att X är förälder till Y. Det var den första och enklaste regeln. Men sen är det också så att vi kan behöva gå fler steg upp i trädet. Och då kan vi göra en ny förfaderregel. Att X är förfader till Y om det till att börja med är så att X är förälder till ett M och M ska vi läsa som mellanpersoner och sånt. Och det dessutom är så att den där M är förfader till Y. Det vill säga, i alla fall att X är förfader till Y.
Ja, x är förälder till y. Eller i det andra fallet, x är förälder till m. Och sen är m, ja, på något vis, i hur många steg som helst, förfåret y. Om det är det här enkla fallet, x är förfåret till m, eller x är förälder till m som är förälder till y. Och då kommer prologsystemet att kolla här att ja, x är förälder till m och m är förfader till y. Är m förfader till y? Ja, då får vi använda den definitionen. Ja, m är ju förälder till y. Ja, då funkar. Så att det här är vad vi kallar en rekursiv regel. Att jag definierar förfader med hjälp av förfader. Alltså x är förfader till y om x är förälder till m. Och sen finns det någon form av förfadersamband hur långt som helst mellan m och y. Så. Och om jag nu har de här förfadereglerna. Ja, då kan jag fråga till exempel om ni kommer ihåg hur trendet såg ut. Förfader x, Cecilia, punkt. Jag frågar alltså prologsystemet, vem är förfader till Cecilia? Alternativt så kan man ju se det som att finns det något x som uppfyller villkoret att x är förfader till Cecilia? Med de givna definitionerna. För kom ihåg, vad prologsystemet anbelangar skulle lika gärna kunna stå på grund här. Ja, då kommer den att skriva ut de x som uppfyller villkoret. Och det är ju, om jag inte minns alldeles fel, Bertil och Anna. Och vi kan gå åt andra hållet. Jag kan skriva förfader Cecilia, x för att få fram vilka x är Cecilia förfader till? Då går jag neråt i trädet istället. Och x, ja, hade ju, eller vad säger jag, Cecilia hade ju två barn. Elin och Filip. Så att som resultat av detta så får jag ut att x kan vara lika med Elin. Och x kan vara lika med Filip. Så att jag behöver ju egentligen inte i förväg tänka på vill jag gå uppåt eller neråt i trädet när jag söker efter förfäder respektive ättlingar. Utan i och med att jag har talat om de här logikformerna som talar om vad en förälder och vad en förfader är. Ja, då kommer systemet att kunna tillämpa de här logikreglerna och leta rätt på svaret. Okej. Okay. Då har ni sett ett alternativ till vanlig imperativ programmering. Den här vanliga imperativa programmeringen är samma som man har i C, i Java, i C Sharp, i C++ och så vidare. Okej, last.